livet där ute är fruset. Blott från fjärran, från forsens fall, höres helt sakta bruset. Tomten lyssnar och halvt i dröm tycker sig höra tidens ström. Undrar vart hän den ska fara, undrar var källan må vara. Thank you.
upp i Dorotys famn och gömde sig under sängen och flickan sprang efter honom. Tant M, som var mycket rädd, öppnade golvluckan och klättrade ner för stegen i det lilla mörka hålet. Till slut fångade Dorothy in Toto och skyndade bort till öppningen. Hon hade hunnit halvvägs när vinden plötsligt vrålade till och huset skakade till så våldsamt att hon förlorade balansen och satte sig på golvet. Sen hörde hon hände något egendomligt. Huset snurrade runt några gånger och höjde sig sen sakta i luften. Dorothy kände sig som om hon steg upp i en ballong. Vindarna från norr och söder möttes precis vid huset och bildade cyklonens exakta centrum. Mitt i en cyklon står luften mest stilla. Thank you.
Mm.